Välkommen hit, Gunnar Bolin, dig mest van att höra tala i radion. Ja, det kulturradion. stämmer ja. Men nu är du också här för att du är författare, och senare så vill jag höra dig filosofera. Ja. Men den här boken, som bygger på din egen släkt och bakgrund har ju fått väldigt fina recensioner. Det är härligt. känsla. Det är väldigt roligt. Hovjuvelerarens barn. Ja. Ja. Och det är faktiskt dina släktingar du skriver om. Det, går... är så. Och det är så. Jag, jag har ju uh, fyllt 60 med lite råge. då man kanske börjar intressera sig, sådär, släktforska och fundera och också förbanna att man inte snackade tillräckligt mycket ja. med mor och farföräldrarna. Känner du igen det? Ja. ja. Det borde alla lyssna på ja. och göra mer. Och I allmänhet, när, när, när min farmor dog, så var jag väl precis drygt 30 jag hade börjat mitt, mitt eget liv, och min farmor föddes 1897 i Moskva. Hon var dotter till tsarens juvelerare mm. Wilhelm. det är det, som är det är är som Wilhelm Andreevich Bolin, eller mm. Henriksson. betyder ju så hans, Hennes farfar heter Henrik. Mm. Och sen flyr de ryska revolutionen, och så kommer de till Sverige. då blir De här också de är ju än idag kungens hovjuvelerare. Mm. Sen kommer de till Österrike, gifter sig med en socialdemokratisk politiker min farfar som fängslas under diktaturen som var innan Hitler kom. Och Sen hamnar min pappa i tyska armén och farmor... De hjälper många judiska familjer och de är antinazister. Så kommer farmor till sist till Sverige 1943 när hon har skilt sig från min farfar. Och Det här har jag ju vetat hela min barndom. Men du vet man tänker ja, det är den där historien som man har hört så många gånger. Och så när man då blir lite äldre så tänker man vad var det där egentligen? Vad gjorde farmor? Varför frågar jag inte? Nej. Hur hade hon det? Men då är det som tur var med den tiden att det finns brev. –Ja. För det finns ju inte nu längre. –Nej. Nej. Alltså man tänker, Våra barnbarn, när de förhoppningsvis ska forska om oss de kanske hittar torftiga sms-konversationer mm. på sin höjd. På, ja. sin, –På sin höjd. Men min farmor, jag har tänkt på det, när hon skriver till sin mamma... –och det gör hon ju då... Vänta, Nu måste man hänga med, det gick så jäkla ja, fort. Men men alltså farmor... farmor skriver till sin mamma som är kvar i... Då är, då är hennes mamma... Det finns ett släktträd i boken. När min farmor föddes i Moskva mm. 1997 så har hon en österrikisk mamma och en svensk pappa. Mm. Och Sen kommer hennes föräldrar att bosätta sig i Stockholm. Men eftersom hon har österrikisk mamma så har hon följt med henne till Österrike och där har hon träffat min farfar, och så att säga blivit kvar. även om det dröjde det något år. Mm. Så när hon skriver hem, då skriver hon på tyska till sin mamma i Stockholm. Mm. Och Då skriver hon och det var ju en räddning för mig, hon skriver enormt öppenhjärtigt. Mm. Alltså första inte första, men ett av de första breven skriver hon: Mamma, jag höll på att kasta tekoppen i huvudet på svärmor. Och då kommer en rätt förskräcklig historia om hur det har kommit ryska flyktingar via Wien som bor hos min farmor och farfar för de kommer ifrån ryska revolutionen. Och Då blir hennes svärmor rasande och tycker att ni har pack och utsugare boende hos er. Och min farmor är van vid att man är väldigt många människor vid bordet och att man har ett öppet hem, så hon blir så förbannad på sin svärmor. Och Det gör ju att de här breven beskriver hennes verkliga känslor. Hon skriver inte, kära mamma, allting är så härligt, hur har ni det i Sverige? Hon skriver hur mycket hon längtar hem, hur tråkigt hon har det. Hon hamnar i en liten stad söder om Vin där min farfar blev borgmästare, socialdemokratisk borgmästare. Och stackars farmor tycker inte det är lika kul som i Moskva på 10-talet. Men, men hur var det då i Moskva på 10-talet, dit hon längtar så mycket? Menar, det var ju hennes, hon var 17 år sommaren 1914, när första världskriget mm. bryter ut. Då är de på sitt sommarställe, Ett sommarställe som spelar en väldigt stor Tänker roll. Tänker man Tjeckov nu? Ja, det, är för att det var en äppelodling Måsan. till. Och mm. vi, har, vi har kvar det här sommarstället än, än idag. Ja. och det ligger i Skåne. Så att dit, Där är då min farmor sommar 1914, som en 17-årig flicka som talar ryska med sina syskon, tyska med sin mamma och svenska med sin pappa. Och Sen kommer skotten i Sarajevo, och då kommer de inte tillbaka till Moskva mm. eftersom hennes mamma är född i Österrike-Ungern. Sen kommer hon aldrig mer tillbaka till Moskva. Hon gjorde en resa till Ryssland på 60-talet. När hon längtar, när hon sitter i Österrike, så är det nog främst till sommarhuset i Skåne mm. som hon längtar. Som finns kvar? Ja, det finns kvar. Mm. Det är roligt, och där har jag hittat brev. Det är ju det som har varit en ja, del av att jag har skrivit den här. den här boken, att det gick att skriva den så. Livfullt, som jag hoppas att det är. Men du, varför blev inte du hovjuvelerare? Min... Det verkar ju vara någonting som har gått <laughs> genom släkten. Verkligen. Alltså, min pappa var inte i firman. Jag brukar säga, <laughs> det jag har fått av hovjuveleriet är rabatt på den här, min, <laughs> min, min, min den här var ja, Det var ju schysst. Ja, Så Jag har, inga, jag har liksom inga aktier i firman, men den finns ju än idag och drivs av min ja. kusin. Men det har varit familjeföretag, men som jag aldrig har känt att det var mitt i och med att pappa inte var där. Men det finns ju en, en mystik ändå kring den här tiden med Tsarväldet. Sen har man ju förstått att det fanns väldigt olika berättelser. Men de som hade ordet, det var ju väldigt ofta de som var överklass. Ja, verkligen. Och, och Då tänker jag lite grann på hur det var att vara hovjuvelerare och ha, vara inne i familjen på det sättet. Ja, alltså det, jag, jag tror ju att familjen Bolin var ju då sarens juvelerare. Mm. De var ju inte adel själva, så att de, de var ju väldigt högt uppe i samhället men de var ju inte på något sätt privata vänner. Men en bild av hur Nära de var Saren var att varje sommar så badade Saren brunn. Och det gjorde han i Bad Homburg i Tyskland. Mm. Och då var han ju tvungen att ha med sig ju juveleraren. Då, då var det de som juveleraren hade med sig och ansvarade för. De öppnade en filial i Bad Homburg bara för att det ryska hovet var där. Men mm. hovet var ju hundratals ja, personer. Så att det var ju... Och när man läser de beställningarna som gick till firma Bolin och så, så förstår man ju att det blev revolution. Tsaren var, var ju en oerhört otidsenlig monark i mm. början av 1900-talet. Mm. Och där är det pikant nog att i Moskva, Sarens, eller min, min farmors mor, hennes bror var samtidigt en väldigt högt uppsatt socialist i Österrike och han var väldigt god vän i familjen. Så ibland hade jag velat höra de där också mellan marxisten och Sarens juvelerare. Men de verkar ha kunnat umgås väldigt väl. Men du, vad, vad har du tänkt som du inte visste? Dels naturligtvis att du borde ha pratat mycket mer med dem när de levde men, mm. men vad har du hittat som du blev förvånad över? Det var nog egentligen hur tufft min pappa hade det. Min pappa var en väldigt besvärlig person. Och jag fick ett brev från någon som sa att porträttet av din pappa är respektlöst och kärleksfullt. Och Det tyckte jag var skönt med, ja, det, det, med det där tillägget. Jag, jag beskriver ju honom som han var, men jag upptäckte ju också att han fem år av sin ungdomstid bodde hos en farbror och faster i Wien. Och när pappa blev riktigt gammal så berättade han om den dagliga misshandeln han utsattes för och låstes in. Systematisk misshandel i fem års tid. Så var, hur var han som pappa, tyckte du? Då? Relativt frånvarande, väldigt auktoritär. Mm. Väldigt snål, men, men med en väldigt ironisk humor som gjorde att det trots allt gick att bli riktigt förbannad på honom. Och det tycker jag var skönt, att vi kunde rensa luften. Mm. Även när du var liten vågade du bli arg ja, det var, på en ja, sån auktoritär pappa? Alltså det, det var Min mamma såg ju till att inte uppfostran blev fullt så auktoritär mm. som han hade hoppats. Men det, mm. det finns beskrivet en del i boken också, även om den framför allt handlar om framtid till andra världskriget är slut. Mm. Fast det är ju intressant när man börjar skriva så där. Jag har ju också gjort det, ja. men det är mycket fiction i det också. Att man, man liksom fyller ju i saker. Ja. Det har ju du också gjort. Ja. Och så får man ju det till att börja leva. Och Då säger, och har släktingar sagt det, mig, Men nu kunde du veta det där? Och det visste jag absolut inte, utan Nej. Människor är inte så olika som man tror. Nej, och jag har sagt att allt jag har skrivit kan ha hänt. Det betyder att om jag skriver om hur mycket min farmor längtar och så kanske jag gör en scen av det, att hon sitter och gråter och längtar då är det för att jag har brev där jag vet att hon längtar. Om jag gör en scen av när hon åker in till Wien och eller, titta på tyger i eleganta affärer, då har jag brev där det står... jag var i Wien och handlade i och helgen. handlade ja, Om hon skulle säga jag gick inte alls till den affären uppifrån sin himmel så får jag väl säga... väl det må vara hänt. Alltså. Ja, det må vara hem. Ja, men, eh, det var roligt att vi kunde prata om den här boken också. Ja, jättekul. Jag hade gärna gjort det eh, ännu mer. Men nu ska vi tänkte jag, prata om någonting som tangerar det vi har snackat om. Det Vem äger sanningen? En filosofisk fråga. Och Då ska vi gå iväg alldeles strax. Till Shima Niavarani, Så ska vi se vad hon säger om den här frågan också.